Jag har en, jag ringde någon gång när jag blev avkastad av en buss en gång, så ringde jag till Svebus på deras telefonsvar och läste in en som jag körde någon gång. Hur den börjar. Jo, bästa busstrafiken här på Sve. Ni alla är en människoras av sämsta kvalitet. En stackars pojke i tårar, i sin brors gamla kläder, lämnad att dö i vårt iskalla väder, som ni glatt ger en böter med ett självbelåtna flin. 800 spänn, era jävla svin. Kontrollanter och lappliser, jag hoppas ni försvinner. Bakom era ryggar vajar handens längsta finger. Era jobb är så trist så att tiden står stilla. Hoppas lönen är kass och att frun luktar illa. Man mår illa och får kvällningar av att se er på stan. Jag hoppas ni får magsjuka och fula barn. Ni ska pissa i motvind och stryk ska ni ha. Jag hoppas ni inte får någon tårta på er födelsedag. Ni är värdelösa kreatur som är svårt att hata mer. Barnen i Afrika tycker synd om er. Ingen tycker om er, inte ens era föräldrar. Må västra fick brinna i helvetets eldar. Ha det gött, hej. Oj, det är ordigt. Det var det.